Fem av er, sju. Ja, det var nice. Oh, fan, kolla bort en sekund. Det var inte kul. Nice. Kom igen, boss! Fan vad easy game grabbar, shit vad lätt, oj. Jag hämtar mat alltså, jag ber om ursäkt. Street chip pepperoni. Jag käkar fan lammkorv. Jävla redo. Lammkorv! Det gäller jag. Jävlar vad gott. Ska vi stanna eller byta eller? Ska vi inte switcha idag eller? Nej men jag väntar på kul. Vad ska jag göra? Nej, kör, ja. Ja. Nice. Jag håller B. Jag går A. Ja. Vadå, jag håller mitt A eller? Fan. Alex får B då. Skitgott alltså, tack. Man käkar något. Skit. Baguette. Skitkorv. Skitkorv, asså. B. Nej, vänt. Ja, nu kommer jag. Lite vänt. Nice, Lobby. Den är låg B. Ja, tack. 96! Han ska med 8 gånger dock. Jävlar alltså. Negativ. Roger that. Reporting. Clear the area. Hur känner du där på det? Smocka med. Oj. Det är ändå. Vänt. Spring, skjut med huvudet. Yes. De kör B. Han har inget vapen. Oj. K. En låga och en HS. Bomb has been planted. Tro. Sex. Smattar den här. Oj. Nej! Stirrade han i ögonen. Ja. Fan. I vita ögon. Du langar jävla AK-mank på den här jäveln alltså. Ryck han i bruna ögon. Nej, fan. Va? Ryck han? Vad fan om det alltså. Det är krokben på det han har den här. Krokben vadå? Ingenting. Okej. Den springer alltid vänt alltså. Vad händer nu då? Små kommer B. En kommer, två kommer. Mycket möjligt att det är B alltså. Nej då, fejka. Sajt. En låga. Oh, ute två. Två ute låga. Ska det skita nu med en så? Alltså. En ska vara 16. Repris, AWP tar bort. Hej. Hej! Kunde ha gått. Ja, nu kör vi. Arvid, ska du lira av eller kan jag ta den? Kör den. Hur går vi då? 2B, 2 mid, 1 A. Jag kör. Eller? Ja. 2 mid, 2 B, 1 A. Nu är en AFK. Throwing smoke. Fan, jag smakar. Oj, jävlar. Ligger den av det där? Jag håller boost. Han är boost, va? Flash, kom igen. Jag smakar fejden. De målar därifrån. Så,
flash och smoke B. De kommer in i väntrum nu också. Åh, oh, han hacksar mig! En boost också, boost också! En boost också. Backa vad ni kan. Vart är de då? En var boost. Ah, B. Mid var en boost. En event. Nice. Om en B. Bra, Alex. Sista det. Han är låg. Var det? Nice! Nej! Ho! Fan vad han hacksar mig, vad tråkigt. Fan vad det var inte. Jag köper en picka, går när den möjdas. Jag hjälper dig i mitten och Alex håller B. Själv. Ah, jag fick en teamen. Jag smokar mitten. Oh, dålig smoke, dålig smoke. Jag är blind, jag är blind som han. Boost. En mid, en boost. Helt. Oh. Jag flashar då. Och så, täck mig, täck mig. Mm, täck. Jag vet inte jag ska täcka ifrån. En är mot vänt va? Vänt, åh satan. Vänt igen, skadad. Boosten, oh! Ah, vad fan! Alltså det där gillar jag inte. Oh, två min. Nej, två kvar. Easy. Nice. Sista han går in mid nu. Han hade bomben. Fan, jag ska ha 38 mer. Han hade bomben. Vänta, vi måste ringa. And then you better answer it. Ja, oh, men asså, oh, timing. Bomb has been planted. Fett spel. Nej. Visst alltså. Så jävla synd. Boosta upp mig i mitten då. P, jag gör det. Han pratade i telefon. Nej, jag pratade i telefon. Han svarade inte när jag ringde upp. Han bara petade det alltså. Han bara får den. Ska vi lägga en burk om då? Nej, blind, blind. Oj, de boostar också. En in i B, en in i B, en in i B, en in i B. Nej, boosten minus 48. Spring mot A tror jag. Minus 94 B, en C till förmodligen. Kvar. Ursäkta mig. Fuck. Aj. Bra jobbat. Mm. Det är en ek. Eller var det en ek? Jag vet inte. Det är Egon. Egon. En till Egon eller? Ja. Ska vi testa burken igen då? Ja, någon smått. Alltså om vi kommer långt fram, det vill säga det. Bosvär alltid. Ja, jag är blind. Akta teamflashen, akta. Han är ute. Ute mitt. Mot vän. Den håller av mig. Den är boosten. På tak, 76. En mid. Nej, två mid. Två mid. Ja.
auto-pickup eller? Du tryck ett direkt. Ja. Auto-pickup? Ja men vad fan. Jaha, jag menar bil. Det är ju Silvercon eller? Nej men vad fan, så blir det sånt. Fast å andra hållet i mid alltså. Aj! Ficka! Akta folk B alltså. Kan vi hjälpa till på B? Ingenting B än alltså. Nej, de steppar mycket. Blobby. En boost! 20 HP! Bra, en till. Boost! Vänttak, shit mig överallt. Åh, oh, 200 boost. En boost in. En close white box. Hoppa in där. Men är det höga eller? Han dog vänster. Nej. Nej. Vad hörde jag på bakom dig? Woo! Får mina lurar upp och ner nu. Kan man få en dropp i? Jag droppar. Jag kan droppa. Var det någon dropp eller? Jag får en dropp i. Tick. Bra fördelning. Thank you. Vill ni ta den nu? Jag köper en pistol. Okej. Okay. Jag pangar inte så jävla bra alltså. Kommer. Ja. Men en i mitten, alltså jag fattar inte hur jag inte, alltså... Ja, jag tänker inte ens whina. Buss, buss, buss. Han uppe, han till tror jag. Gå B. Njol. Nej, de vänder. De vänder grovt, alltså. En mid. Asså, en boost också. Bäst. Den ska du 70. Bäst. Snyggt. Två in i B. En låga tror jag. Bomb has been planted. Stay in the area. Nice. Men alltså timingen är sjuk på dem. Vad fan gör han sådär för? Jävla idiot. Du kör Billy. Echo. Eko... Vi byter positioner sen. Sure. Alltså, de går ju aldrig av verkligen. Nej, de går bara mid. Bara sitta... Alltså att vi har 4 mid typ. Eller 3 mid på dig. Alltså vad... 76 skadan... Ah nej. Han dog. Emma boost också. Nere boost. Oh, du tar med vannet istället. En mid mot short. Eko. Kör vi runt lite positioner? Jag kör deko alltså. Ja, vill någon byta mid eller? Ja, jag kör mid nästa. Boostar de allt ofta eller? Ja, en springer alltid ut mid också från main. Full tilt. Minus 80 där inne. Åh, inga skott på. En är toxic. En är skadad 90. Gå mot B va? Bomben var B. Han lät mig som var med. Hör ingenting här.
två av mig åtminstone. Alltså din lilla. Det är sjukt hur de pre-aimar precis när man är också. Jag går midcon nu då. Ska jag gå B eller? Ja, ja. You take care of that B, yeah. That big booty B. Vad brukar de göra med då? Springa allt ut mot vent och booster, så försöker jag kasta slash och sånt. Smoka B. Ute. Nice. Oh shit. Smoke, måste smoka av. Nice. Det kan vara Shroud eller skit. Laying down smoke. Alltså jag har 12 HP så jag vet inte. Jag har 5 och 3. Smoke och skit mot B. Men en av T här också. En mil. Pickar du B main eller? Orange? Nej. Jag var stumma. Jag har sladden. Ja, jag gungar. Jag kan inte riktigt pika det. Nej, inte jag. Steppa mot B. Mina B nu. Ja, mina. En under höga. Får man ligga? Skada 50. Pika höger. Han är headshot typ. Är det på default? Man. Han sitter mitt på site. Uppe på det stället. Nice! Bra att han missade! Woo! Nice. Ha, pirret. Pirre. Pirouette. Mm. Det är bra. Fan, vilken dålig poss jag hade. Så. Härligt. Nice. Jag fick dem vad de tålde. Ha! Yeah. Jävlar av buller. Buller av. Kanske räcka nu. Det är grönt. Oj, den där kastar jag inte hört. De är kaka. Här står det. Oh, alla här. All, fyra här. Så. Alla där. Nice. Alltså, jag är podd! Oh my god. No, den ska du fram till. Oops. Alltså. Åh, oh, det är så jävla orättig at the moment. Bara helt. Det är tre låga alltså. Nej! Jag vet inte, för jag tar den här positionen hela tiden. Jävla då. Står så jävla. Vars såg du? Stod längst åt höger. På site lät bakom den här. Oh. Där var jag.
Svårt att veta vad man ska ta fick. B-fight. Fan läskigt alltså. Så hade jag umpen också. 97-7. Fick jag. Mycket eller? Han är postad. Men AVP har 10 HP på bordet. Ja, det är jävligt. Fan, nej. Scout, fan. Åh, oh, en klasse. Han har 10 HP där uppe. Ja, ah, han dog på nu. Shit. Sen. Fan, man är bäst i världen. Alltså, det går inte att skjuta mot dem. Hurra. Kör standard eller? No. Kör. Vi boostar två den här gången tycker jag. Oh. Vilka boostar, blir boostade då? Två med armor. Jag och en till. Jag och CFF. Okay. Jag boostar upp igen. Nej, kör vi. Kör då. Jag hade dörr öppna så. Jag ska sätta. Okej. Ta ner dörr. Men! Den har man också. Den är CT. Ja, mina dörr, ja, mina dörr. Ja, han är ute. Nice. Nice. Späckad någon med? Nej. Nej, jag levde. Alltså det där året var topp 10 klockan på truck. Nice. Fan! Vad gäller det? Damer och kär. Såg inget mid. Lura här nere alltså. En sandbags. Men han är nere sandbags. Alltså jävla f... Död. Oh. Squeaky eller? Har du flash? Han är taggad squeaky. 30 HP är squeaky. Dålig över smoke set alltså. Han har backat mot A. Shit, han gick runt långt. Det är stöd bakom mid garage. Upp mot gå mot dörr. Gå mot dörr. Marka del. Lägga en akt om honom då. Ja. Långa. Let's go, my brother. Kan han ha mig? Vill de bli boostade nu? Ja, visst. Tick. Han har ju varit. Han är sandbag. Ah, jag sitter fast. Den är kvar där. Död. Nice. Visst du mot AMI nu? Inget AMI. Han har inte heller. Nice. Vi kan modla headshot som vi kör mot B. Sure. Oh, han står inne knarr eller vad hon även. Så får fan nej. Nej, nåt sånt. Han är inte bak. Bakom.
drygt. De smokade main. Smok på B. Två och två. De borde köra en. Alltså, jag råkar fucking klicka på fyran. Men hur? Vad sa du? Vi hoppar alltså. La di da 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 da. En pussar av mig, en pussar av mig. Eller inne av mig nämligen. Ja. Bra. Nice. Och en sätt också. AB, A-site, AB, A-site. A-site. Åh, en och B-site. AB, A-site. Kom åt två. Nice, sista där. Stuga honom. Ja, vi kör bort. Tornen. Följ med mig då. Gå tillsammans, kan refragga. Han borde vara långt bak. You think so? Nu är han en camera-site. LOL! Alltså det där är bara poddgrejer. Åh, oh, vad drygt. Det är så jävla tilt. Sajt och short. Pussar in honom. Åh, han är inne. In. Någon booster? Ja, langa. Där. Ingen av det. Va? Han sköt mig genom smoken! Vart var han? Höger, vänster? Han sprang vänster sen. Ja, han skadade 50 på någon. Ta mig med! Ta mig med! Tyder att det är en B alltså. Han är mot sig. Fan, två till! En till sandbag. Sista mid. En. Alla var fan midden. Han är höga. Tillsammans. Låga. Nice. Alltså de kör ju direkt när de ser någon. De var ju fan alla med där. De ska fejka någonting. Yes, yes, yes. Jag kör. Ska vi fejka B och köra? Kör in på A. Upps, jag Killar lite på A då. Det går att hålla av, men... Ja, de pushar mig.
eller B menar, gick på site. Så står de bara, asså jag orkar inte spela med folk så det är inte refragar. Åh, han är framme, han pushar. Bra, vi kör. Jag tror att det där måste vara en enda om han hade... Nej, vi har en. Ja, det var en av. Pusha, squeak. Ja, vi är låga. Det är en sight, tror jag. Han är smokad. Han är smokad. Ja. Sight. Jag har sight, eller? Nej. Ingen sight, kom. Flash tör. Bakom, kommer bakom. Håll bara där då. Fick jag från låga tror jag. Kommer fram nu där. HS! Oh, nice. Han är inne inte. Han är min kill. Nice. Nice. Bra spelat. Ja, bra. Da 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 da. Jag hummar melodin. 90s throwback. Ja, bara 90s låt. Så vi gör det. Jag säger det hip-hop. Jag säger det hip-hop. Hip-hop. Men jag... Bra video. En sätta. Jag håller av mig med. Bra solid. Hoppa ner. Ägda jävla ägd jävlar. Haha. Så kan det gå när man står på tå och kommer hit och tror att det kan gå. You think you can kill us? La da da di da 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 da. Jag ska få en lista på den här låten, vad heter den? La da di da da da. La da di da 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 da. Jag hinner inte skriva. Det blir nog finsk låt i taget. Ja, vi B igen. Där är det checkers. Då ska de 90. Vad är checkers? Mot B. Väntrum. Väntrum. Han är sätta. 2B, det betyder att det är en A och en B. Jag sätta. Där är sätta. Flasha in mot Amin. Smoka B, bara köra av. En kan ha pushat dörr. Bakom är Amin. Han är B. Han har ingen smoke. Det är tre smoke, så det är ingen smoke. B bara. Akta kvart. Amin, bakom. Bil. Ja, bil. Han pushar, han skickar nu. Asså, han pushar nu, radar där. Åh. Oh. Asså, de här snubbarna har balls, asså. Men asså, ni... Där, jag fattar, ni har tre smokes när ni går ut av mig. Det är ingen smoke av bil. Ja, jag väljer att ta fram smoke när jag gör sådana lägen mot dem här. Nej, men asså, innan ni går ut kan ni bara smoka. Ja, ja, vi vann. Då vet ni asså. Är det någon här boost eller? Nej, jag kom i skolan. Jag pushar nu min... En är ute i lådan. Lådan! Lådan! Död squeaky. Han är i lådan fortfarande. Han checkers! Okej, vad du? Tjena! Oh, vad du med? Tjena! Dålig smoke, högan sen. Smörk om. Nice. Skicka upp mig på burken då. Ja, gala du, dam och gana. Skicka upp. Skicka mig för fan. Skicka upp min Elon Musk raket. Skicka mig. Skicka mig. Skicka då. Men skicka mig. Jag har 10 assister alltså. Jag kan inte döda någon. Nej, assister är lika bra som en kill. En AVP, 2B. Och 2B är tight. Jag tror de blod.
Ja, jag hoppar ner här igen. Stanna, grätt här då. Han står där med AVP, jävla äckel. 3 AVP. Ja, de, ja, det är bara ruscha någonstans då. Nice. Kör då. Där kör jag. Nice. Vänta, stanna. Bra, eran runda. Inga onödiga peaks nu. Oh shit. Det är båda där. Mot bilen. Ni håller bra nu, så det är lugnt. Du behöver inte tänka av mig. Ja, de är där. Mot sig. Den fork. Är du plantad för mig då? Nej. Han är nära, nära av mig. Yes! Woo! Det är ju ingenting. Bra liv, nice kill. Jag bara fucking wankar på dem. Jag hade fan en kill i min klass i gymnasiet som hette Nice Kill. Hette han Nice? Jonathan Nice Kill. Nice Kill. Det är fan nice. Hehehe. Skicka mig. Highway och Zeta. Han försöker haxa. Har vi någon från B öppning? Han var nära toxic. Var han där? Tog upp vapen. Såg en ganska lilla hand. Minst en kar. Close electric. Kör mot A eller? Ja. Alltså jag tror fan de har pushat här knallar. Jag kommer mot dig orange. Kör alla main bara, komma. Kör alla main, okej. Akta, han står här inne nu och leker cool igen. Mm. Gangsters paradise. Han står där. Bra. Nära folk tror jag. Dali! Nice. Åh, jag blev rädd när han klonkade sig. De är fan bäst på klonka alltså. Jag får droppa, tack. Skicka vidare den här zombie. Vi är bäst på skjuta. Du är i alla fall bäst på skjuta, det är en sak som... Ja, du är fan skjutan alltså. Skjutan! Jägaren! Jag är fan döden. Eller, han som dör. Dödan! Pass. Det var inte jag alltså. En sätta. En short. Jag pushar B, wow. 80 bara. Kans. B, wow! Två döda. En kommer från B, 20 HP. En min Z, minus 60. Det är våran runda. Ja, lite samma. Kom om, ingen problem. Ah! Kan vara bakom oss snart. Nej, sista 20 HP. Aj. Nice. Bra killa, bra. Vilken comeback. Yeah.